När kvicksilvret krälar sig ner under noll och mörkret slår klorna i själen och kölden tycks sprida sig utom kontroll och människorna präglas av kärlen, så ska man se över de bolån man har och skeenden på världens börser. Men den som på kvällen mot härberget drar, där strunta i aktiekurser. Den som inför natten kan välja på port och soprum ger nog blanka fanken i tillväxt och bostadsrättsklipp som någon gjort och sparkontoräntan på banken och aktiemajoriteters beslut är nog rätt långt ner på agendan. När målet för dagen främst är att stå ut och helst inte frysa om ändan. Pensionssparande har nog någon slags poäng ifall värdigt avslut känns givet. Men den som mest hoppas på mat och en säng har nog andra drömmar i livet. En dröm om att se sina ungar igen. En dröm om att en dag ha tänder. En dröm om att slippa att jämt vara den som sitter med utsträckta händer. Sedlarna basunerar att nu ska man boka utlandssemester. Förväntar man länge till kommer man ju bli tvingad att välja bland rester. Och nog har man gjort sig förtjänt av något mer, och fast inte börsen har vänt än, så nog kan man rymma från kölden dit ner till värmen ifrån kontinenten. Ja, nog kan man smita en stund ifrån allt och strunta i kölden i Norden. Och så kan de andra få vara livets salt, en krydda vid medelklassborden. Och kvicksilvret sjunker långt ner under noll och människorna uppfylls av kärlen. Och kölden får sprida sig utan kontroll och mörkret slår klorna i själen.